Hej, jag är i stugan och har jättekul. Det vore ännu skojigare om du också var här. Hälsa på och hjälp mig kolla runt i naturen, vet jag. Vi ska ha superroligt tillsammans. Hälsningar från Kalle med kollen. Han har myror i brallan, hon har myror i brallan, jag har myror i brallan. Har du myror i brallan, sluta vara en sturen, följ ut i naturen. Hej, vad kul att du är här. Börja med att välja en låda i byrån. Om du vill välja en ny låda klickar du på en som är vit. Om du valt låda förut kan du ta din egen låda den här gången. Klicka på den låda du vill välja. För att du ska kunna känna igen din egen låda får du måla den med någon färg. Klicka på den färg du vill ha på lådan. Så där ja! Nu har du en låda. Jag ska visa dig vad du kan göra här i stugan. Först ska vi ta fram din ryggsäck. I den kan du bära de saker du hittar ute i naturen. Du ska också ha med dig din samlarbok. I den kan du lära dig mer om alla spännande djur och växter du träffar på i naturen. Du behöver en bärkorg också. Ute i naturen finns det flera spel. När du klarar spelen får du olika sorters bär som samlas i korgen. Så där, nu har du alla saker du behöver. Vi ska titta runt lite i stugan. Klicka på den där underliga maskinen på bordet. De bär som du får i korgen kan du tömma här i bärmaskinen. Det kommer att hända spännande saker om du gör det. Nu kan du klicka på bokhyllan. Här i bokhyllan finns det en del roliga filmer du kan titta på. Jag tycker att du ska prova att klicka på dem sen. Nu är du redo att börja. Ha det så kul ute i naturen och här i stugan. Jag finns här nere hela tiden om du vill. Hare. Hejsan. Klicka. Använd krattan för att ta bort blommor. Fluga. Hejsan. Klicka på ryggsäcken. Du har ju ingen bajs i ryggsäcken. Skynda dig ut och samla. Oj, här ligger det bajs. Undrar vad som händer om... Men kolla, mer bajs. Man kanske borde lägga det i rabatten vid stugan. Tjaba kompis, kom gärna tillbaka med lite skräp. Vi ses kompis. Det här är skräp. Det ska ju inte ligga i naturen. Ta med det och kasta i soptunnorna, vet jag. I naturen ska det ju... Tall. Ser du pappas fina horn? Ska vi se om du kan träffa dem med ringar? Mamma har inga horn, men hon tar på sig en rolig hatt så kan hon också vara med och leka. Jag har inte heller några horn, men jag fångar ringarna runt huvudet. Klicka med musen för att kasta ringen. När du har träffat med 5 ringar får du några svarta vinbär. Nu börjar vi leka. Kom mamma och pappa, nu blir det roligt igen. Du, prova att kasta ringarna lite framför oss. Då blir det lättare att träffa. Bra jobbat! 4 till. Åh, vad bra! 3 kvar. Nu orkar inte mamma mer.
Åh, vad bra. Bara en kvar. Kämpa på. Superbra! Några svarta vinbär i korgen. Svarta vinbär. Vill du leka en gång till? Okej då. Vi ses snart igen. Ja men tjenis liksom bara. Gud vad kul att se dig liksom. Ser du där borta va? Det finns en urläcker blomma där bara. Jag ska typ bara dit bara och det vore superschysst av dig att hjälpa mig liksom. Du ska typ styra mig med den här hårfönen liksom. Förbi de där äckliga köttätande växterna alltså. Håll fönen bakom mig och klicka med musen så åker jag framåt. Läckert va? När jag kommer fram får du några hjortron då. Nu kör vi liksom. Akta dig du! Kom hit så tar jag dig! Akta dig du! Hitåt! Men gud vad läckert. Du är typ bäst. Här kommer det hjortron liksom. Akta dig du! Hjortron. Ska vi tära igen då? Ja men okej då, kom snart tillbaks bara. Dagmask. Nej men hejsan! Vad kul att du hälsar på mig i kälkbacken. Nu ska vi samla smaskigt godis och hoppa tillsammans. Men du, akta dig för träd och älgar och sånt. Jag ser lite dåligt så du får nog hjälpa mig att styra kälken. Du kan styra kälken åt sidorna med pilknapparna på tangentbordet. Men också genom att trycka på musknappen åt det håll du vill åka. Tryck på pilknapparna eller musknappen för att börja. Godis! Akta trädet! Ah! Godis! Superbra styrt, polaren! Här får du smultron! Smultron. Vill du prova en lite svårare bana? Hej då, polaren! Vi ses en annan gång! Nej men, mera skräp. Hjälp till att städa i naturen och lägg skräpet i soptunnorna. Ryggsäcken. Ek. Varg. Uggla. Glasflaska.
hejsan kompis! Nu ska vi spela lite tillsammans, okej? Vi ska äta de supersmaskiga godisarna. Men akta dig så att jag typ inte liksom åker in i min svans eller något annat. För då måste vi börja om. Du styr mig med höger och vänster på pilknapparna. Du kan också styra mig genom att trycka med musen och hålla den nere någonstans. Då åker jag ditåt. Fattar du? Välj själv vad du tycker är lättast. Mums! Päronsmak! Och godis liksom! Som slalom! Som slalom! Super wow! Nu är jag 1 meter! Som belöning ska du få kryssberg av mig efter spelet. Hoppsan! Stiligt! Här får du kryssbären jag lovade dig. Krusbär. Vill du typ spela igen? Ja. Hej, okej. Ingen fara. Simma lugnt och hälsa på mig när du vill, Polan. Kurragömma med räven. Hej du, här är jag. Det ska bli spännande att leka med dig. Jag gillar att leka kurragömma. Det är så roligt att se om du kan hitta mig. Om du tror att jag är under en buske, så klickar du där. Så får vi se om du gissar rätt. När du hittar mig får du några blåbär. Är du beredd? Nu gömmer jag mig. Håll för ögonen. Jag är klar. Du kan titta nu. Jag finns bakom någonting som har bark. Jag finns bakom en stam. Vad duktig du är. Blåbär. Ska vi prova igen? Nåväl, hej så länge. Hoppas vi ses snart igen. Spindel. Hej, tjenare, pöva. Kolla in Bambinos här, va. Och så mina 20 småbrorsor. Ja, de har liksom fastnat på andra sidan och kommer inte över bäcken här, va. Det vore superschysst om du kunde lägga ut brädorna och pinnarna på stenarna så att de kan komma över till mig, va. Yeah. Varje bräda passar bara på ett ställe. Prova dig fram, kompis. Ciao! Men hej, ciao storebror! Snabba er, pizzan kallar! Jag vill också fram! Snabba er, pizzan kallar! Jag kan gå på bara 5 ben! Mamma mia! Jag vill också fram! Mamma mia! Snabba er, pizzan kallar! Flytta på dig! Flytta på dig! Aha, han kommer att falla! Mamma mia! Den här vägen! Den här vägen! Madre! Madre! Stranden! 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Mamma mia! Du var så duktig att du måste få några hallon. Hallon. Vill du spela en gång till? Yeah, okej. Men tack för hjälpen, Polan.
Spindlarna vid bäcken. Korp. Pappkartong. Sileshår. Jag är en liten undulat som fått för lite med mat. Ojsan. Goddagens. Ja, du hörde väl inte att jag sjöng, va? Bra. Ta bara tag i en blomma och för den till min mun. Jag ska smaka på blomman och berätta för dig vad den heter. Skynda dig, jag är jättehungrig. Smaskiga maskrosblad. Tja, rallarrosor är ingen favorit. Fy! Den här blomman heter snödroppe och giftig. Giftiga blommor kan man inte äta. Jag älskar Linnea, fast mest att titta på. Stickig men god brännässla. Mera blommor. Jag älskar Linnea, fast mest att titta på. Vid Sinnespolan, tugga inte själv på växterna i naturen. Låt mamma eller pappa visa dig vad som går att äta. Skräddare. Om du klickar på simfötterna. Näckros. Om du klickar på simfötterna så får du se en hemlig och helfräck värld. Ah! Spigg. Mört. Abborre. Lax. Gädda. Ål. Mal. Kvalster. Plastpåse. Ticka på träd. Gran. Lodjur. Frågesport med ugglan. Hoho, här sitter jag på min gren. Jag har en massa spännande frågor till dig. Jag ställer 3 frågor och du får välja ett svar. Hoho. När du har svarat rätt på alla 3 får du några röda vinbär. Ho. Här kom den första frågan. Klicka på det svar du vill välja. Ho, ho. Vilket djur bor här, tror du? Myr. Ja, det var rätt. I myrstacken bor många flitiga myror.
Vems hus är det här? Bravo! Snäckan bär sitt hus på ryggen som du säkert såg på bilden. Vem hör hemma här? Alldeles riktigt, det är spindeln som spinner nät. Nu har du klarat alla 3. Här får du dina röda vinbär. Varsågod. Vinbär. Vill du ha poho? Hej, hej, kom snart tillbaka. Svamp. Ser du vad mycket svamp? Vi ska spela Memory. Fingersvamp. Och en fjällskivling. Murkla. Och en röksvamp. Fjällskivling. Och en fjällskivling. Helt riktigt. Fingersvamp. Och en fingersvamp. Jajamän. Murkla. Och en murkla. Bravo. Röksvamp. Och en röksvamp. Jättebra jobbat. Du får några lingon som belöning. Lingon. Vill du prova en gång till? Okej, kom snart tillbaka. Kom ihåg att inte äta av någon svamp innan du vet säkert vad det är för sort. Vissa svampar är giftiga. Flugsvampen till exempel. Vi ses! Plastpåse. Trana. Björk. Hejsan! Vad roligt att du hälsar på. Jag äter så rackabajsans mycket gräs och jag är jättebajsnödig. Och det är ju tur för då kan vi spela bingo. Du och hackspetten gissar vilka rutor ni tror att jag kommer att bajsa i. Du börjar att gissa. Klicka i en av rutorna så kommer ett kryss i den. Sen gissar hackspetten. Han har ringar. När ni har gissat 5 gånger var börjar jag bajsa. Om jag bajsar i alla dina rutor innan hackspettens rutor är fyllda så vinner du. Då får du några jordgubbar i din korg. Nu börjar vi, för nu kan jag snart inte hålla mig längre. Sätt igång och gissa så kör vi. Då tar jag denna. Kanske denna. Jag väljer denna. Jag väljer denna. Då tar jag denna. Oj då! Bara 3 ringar till. Såg du? Nu blev du allt förvånad. Jajamän! Oj då! Oj då! Vilken långis, va? Jajamän! Oj då! Nu vann hackspetten. Vill du prova igen? Ja. Vad roligt! Då är det bara att börja gissa igen. Kanske denna. Jag väljer denna. Kanske denna. Då tar jag denna. Jag väljer denna. Oj då! Ja, den var...
Sista krysset. Oj då, nu vann hackspetten. En gång till kanske? Ja! Vad roligt! Då är det bara att börja gissa igen. Jag tar denna. Då tar jag denna. Då tar jag denna. Jag väljer denna. Då tar jag denna. Jag har 3 ringar till. Så. 3 kryss kvar. Sista krysset. Oj då, en ring till. Jajamän! Ja, där satt den. En gång till kanske? Nej. Okej, då fortsätter jag äta gräs så kan vi spela med nästa gång. Vi ses snart. Järv. Men tjenare! Haha! Hur är läget? Naturen ska hållas ren. Ta sortera skräpet du hittar genom att lägga det i soptunnorna och batteriholken. Haha! Nu blir djuren jätteglada! Nu blir djuren jätteglada! Så ska det se ut! Wow, super! Så ska det se ut! Nu var du duktig du! Kom ihåg att aldrig slänga skräp i naturen. Vi syns kompis! Hejsan. Klicka på ryggsäcken. Klicka på bajset och lägg det i rabatten så får du se vad hästbajs, spindelbajs, nyckelpigebajs, älgbajs, hästbajs, spindelbajs, ugglebajs, nyckelpigebajs. Använd rävbajs, ugglebajs. Glasburk. Härligt! Häll ner dina bär i maskinen. Wow, haha, jippi! Det är den största tårta jag har sett! Mumsigt. Du är en riktig polare du. Avsluta. Han har myror i brallan, hon har myror